Fibo presenterar Click Ready Go. Alla Fibo väggskivor består av en kärna av 7 lagers komprimerad björkplywood av certifierat och återvunnet trä. Plywooden limmas därefter samman med ett högtryckslaminat på framsidan som fungerar som en fullständig vattenbeständig fuktspärr. Resultatet är ett flexibelt och tekniskt avancerat väggsystem med väggskivor som ger en enkel montering och lång livslängd. Kort sagt så har vi gjort det svåra jobbet så att du kan spara tid och pengar vid montering av väggskivorna. Fibos kompletta system med specialutformade tillbehör och profiler säkerställer ett perfekt resultat. Fibo Grip förenklar lyft och hantering av väggskivor. Fibo Skruvar anpassade för våra profiler och väggskivor för effektiv och säker montering. Fibo Seal godkänd fogmassa för skarvar och sågade ytor som säkerställer ett vattenbeständigt resultat. Fibo Clean förenklar borttagning av överflödig fogmassa. Fibo Sealing Tool specialutformad fogverktyg som avlägsnar överflödig fogmassa. Fibo Wipes rengör ytan efter fogning. Fibo Fogkloss specialutformad slagkloss som förenklar montering av hörnprofiler. Fibo Profiler specialanpassade profiler som förenklar montering och fogning av skivavslutningar och skivhörn. Enkel montering. Fibos unika Aqualock-klicklås och väggskivornas stora mått gör monteringen snabb och enkel och fogarna nästan osynliga. Väggskivorna kan monteras direkt på träreglar eller befintlig skruvfast vägg. Enkel anpassning. Fibo väggskivor kan enkelt anpassas till befintliga rör och elledningar. 100% vattentät. Noggrant utvalda råmaterial och produktsammansättningar garanterar en stabil och fullständig vattenbeständig slutprodukt. Det är lätt att inse att Fibos mångsidiga väggsystem är perfekt både för renovering och nybyggnation. Det är anledningen till att husägare, entreprenörer och hantverkare använder Fibos produkter inte enbart i våtrum utan även i kök, skolor, sjukhus och andra inomhusmiljöer som utsätts för tuff användning. Fibo. Walls built for life.